pappa Kars tills dess att skylten med säkerhetsbältet är släckt. Var försiktig med öppna bagagerna så att inget bagage faller ut. Och innan du lämnar flygplanet kommer vi gärna så att du glömmer någonting ombord. Kapten och hans klänning hoppas jag att det är med SAS och Star Alliance idag. Vi tackar för denna gång och på återseende. Ladies and gentlemen, welcome to Stockholm and Arlanda Airport. For safety reasons, please keep your seatbelt fastened. Keep seat back and table upright.